Nu går jag mitt framför här. Så. Då så, då är vi på gång. Nu ska jag bara göra en sak här också så vi får lite, lite ljus där. Så blir jag helt bländad i ögonen. Då, då hälsar vi varandra välkomna till dagens bibelstudium. Välkomna ni som är här och välkomna ni som deltar hemifrån. Eller ser på detta vid ett senare tillfälle. Vi kan väl börja med att be tillsammans. Vi tackar dig Jesus för att du vill vara med oss den här stunden. Tack att du vill hjälpa oss att fördjupa oss i Amos bok. Och att du vill hjälpa oss att se mer av ja, både vad som gällde då, men också vad som kan vara viktigt för oss att veta idag. Vi tackar dig Jesus och ber om din gode heliga Ande. Och lägger detta bibelstudium och denna stund i dina välsignade händer. I Jesu namn. Amen. Ja hörni, då ska vi fortsätta med Amos. Och idag så ska vi börja med kapitel 8. Tänk så långt vi har kommit. Det är ju nio kapitel så vi börjar liksom se ett slut på det hela. Vi ska nog klara av detta innan jul hoppas vi i alla fall. Ja, så får vi se vad det blir efter det här sen. Förra gången så gick vi ju igenom kapitel 7 och då såg vi att Gud Varnade för att han ville förgöra Israel genom gräshoppor och genom eld. Men så såg vi också hur Amos ropade till Gud för det lilla folket. För Israel, eller för Jakob som är så litet. Och så såg vi att Gud hörde Amos bön. Och då blev vi påminna lite granna här om hur viktigt det är att du och jag låter våra böner få komma till Gud. Det gör skillnad när du och jag ber till Herren. Så Det var någonting som vi blev påminna om förra gången. Att be är ju det starkaste vapnet vi har mot ondskan och mot mörkret. Så därför ska vi aldrig sluta be och tacka och lovprisa Herren. Be om Guds barmhärtighet. Hur vi ser att det hjälper, det gjorde det när Amos bad. Och det var en ganska viktig bön, kan man ju säga, som Amos fick be. Och så såg vi också att, Amos visade, eller att Gud eh, visade Amos ett lod, ett mätsnöre, som han hängde upp så här över Israel. Och så skulle han mäta och se hur mycket följde folket följde Guds lag. Alltså på vilket sätt byggde de sina liv och sitt land efter Guds lag. Och så hade han det här lodet, då, Herren, som han kunde mäta med. Och så läste vi att när Amos fick se detta lod, då blev han helt tyst. Då bad han inte längre. Då, så, då liksom ropade han inte till Gud om att han skulle slippa. eller att folket skulle slippa. Utan därför han visste att Gud hade rätt att pröva folket. Därför att De hade ju en överenskommelse via Sinaiberg berg, när folket fick ta emot lagen. Och, och Då överlät de ju sig till Herren, förbundet skrevs. Och utifrån förbundet så har Gud rätt att liksom... Ja, checka folket helt enkelt och kolla hur är det ställt med tron egentligen. Så att han tog fram lodet och så skulle han se är det så att bygget lutar eller bygger de rakt i enlighet med Guds ord. Idag kommer vi se att bygget lutar. Ja, vi kommer se att det är ett snett bygge de har byggt. Lodret visar det ganska tydligt. Och så fick vi lyssna till när Amos, eller när Amos konfronterades med Amascha. Ärkebiskopen i Betel. De hade ju en liten diskussion där. För det budskap då som Amos 700 år före Kristus kom med. Utmanade på sin tid den världsliga makten. Och den kyrkliga makten. Eller den religiösa makten kanske vi ska säga. Och Vi har ju också sett nu då att Amos han var en domsprofet. Han kom med dom över folket, talade ut Guds dom. Men som jag också har sagt alla gånger tror jag nästan nu, nästan att en sann domsprofet öppnar också en dörr bort från domen som heter omvändelse. Och Så gjorde också Amos. har vi sett. Det fanns tid till omvändelse, men vi märker också att det inte lyssnades på det. Så Amos han pekade på orättvisor som fanns i samhället. Och Det här var någonting som inte uppskattades av ledarskapet i olika nivåer. Både den världsliga och den religiösa. Så att säga. Så det här var någonting som inte var positivt. Och det här såg vi väldigt tydligt då i samband med Amos samtal med Amasha. Prästen där. Därför att prästen hade skrivit ett brev till kung Jerobeam. Och så hade han anklagat Amos för förräderi helt enkelt. Det var ju mycket allvarligt det som han blev anklagad för. Och prästen ville ju då få Amos att lämna Israel. Ge dig iväg präst. Ge dig iväg profet. Vi vill inte ha det här längre. Gå tillbaka till Juda. Där kan du profetera. Liksom. Där kan du liksom ropa ut dina domsord. Men inte här. Och så gjorde han då tre saker, den gode prästen Amasha, Som han liksom ville få Amos att lämna landet. Och Vi ska bara påminna oss om vad det var han gjorde. Därför att det som vi ser att, att Amasha då gjorde mot Amos. Det är sånt som också du och jag kan bli utsatta för idag. När vi vill stå på Herrens ord. När vi vill stå på Jesu ord. Därför att det som hände då det var att prästen för, liksom, förvrängde Amos ord. Alltså, han skrev till kungen nästan sanningen. Men det var inte riktigt sant. Utan han förvred ordet som Amos hade sagt. Amos blev också utsatt för frästelsen. Det var ju en frästelse givetvis att resa tillbaka till Juda. Det var mycket lugnare där. Att vara mitt i Israel, mitt i, i, i Betel till exempel. Det var ju inte så bekvämt för Amos. Han blev säkert ifrågasatt både högt och lågt, upp och ner. Så det hade varit mycket skönare att vara i Juda och ropa lite på avstånd. Ja, men det gjorde han inte. Nej, Men han försökte, liksom, prästen i alla fall. Och Sen ifrågasatte han också auktoriteten som Amos då sa sig ha. Varför får du säga detta? Hur kommer det sig? och så? Så är De här tre sakerna vi har här. Förvränger det vi säger. Frästar oss att ge upp. Och ifrågasätta vår auktoritet. Det är sånt som också du och jag kan få möta när vi står upp för Jesus. Och när vi liksom vill tala ut hans ord. Så det var det han gjorde. Då, Amasha, eller hur man uttalar hans namn. Men han gjorde allt för att Amos skulle återvända hem till Judarike igen. Men vi, är väldigt med, eller vi ser väldigt tydligt här att Amos han visste vem som var hans arbetsgivare. Han visste vem som hade kallat honom. Och vi kan läsa i slutet av kapitel 7, vers 15. Där det står så här. Äh, repetör, 7, vers 15. Men Herren tog mig från jorden och Herren sa till mig Gå och profetera för mitt folk Israel. Och Det här var ju kalva kallelseögonblicket förstår vi, för Amos. Och det var ju väldigt viktigt för honom i mötet med folket i Israel. och ledarskapet för Han visste vem man hade i ryggen. Han han visste varför han gick. Och här tänker jag också att så viktigt det är att ha en tydlig kallelse om man ska så att säga gå i Gå i clinch med någonting så. Så att man vet vem det är som har kallat en. Så att man inte går i egen kraft. För det orkar vi inte. Så han var väldigt medveten om detta Amos. Han visste att Gud var med honom. Så det Amasha då gjorde, att försöka skaka om Amos och göra honom rädd. Det lyckades inte. Sen kan jag tänka mig att ändå Amos kanske kände fruktan och osäkerhet i den situationen. Han var ju människa som alla andra. Men utifrån att han hade en sån tydlig verkade som kallelsemedvetenhet. Vem det var som hade skickat honom. Så visste han och kunde stå kvar i detta. Så det gick inte. Han hade lejonet av Juda i ryggen och därför fortsatte han att tala Guds dom över landet. Oavsett vad prästen eller de andra ledarna sa. Han uttalade också, här läste vi förra gången. En dom över själva prästen också. och prästens familj och hustru. Och så vidare. Så han fick sin del av sleven så att säga. Han också. Nu så ska vi fortsätta med kapitel 8. Det var en liten snabb repetition av förra gångens bibelstudium. Nu läser vi Amos kapitel, eller vers, kapitel 8, vers 1-3. Där står det så här. Detta lät Herren Gud mig se. Jag såg en korg med mogen frukt. Han sa, Vad ser du Amos? Jag svarade. En korg med mogen frukt. Då sa Herren till mig. Slutet har kommit för mitt folk Israel. Jag ska inte skona dem igen. Sångerna i borgen ska på den dagen övergå i klagan, säger Herren Gud. Döda kroppar i mängd ska i tysthet kastas överallt. Ja, här har vi återigen då en bild som Amos får. Och vi har ju sett här under hela Amos bok att Amos var på något vis en konstnärssjäl. Eh, bonde som han var. så hade han poesins eh, konst, den konstnärliga gåvan i sig. Så Här visar nu Gud en eh, korg med mogen frukt. Och då kanske ni förstår varför jag inte har blommor idag. Jag tänkte jag skulle vara så himla pedagogisk idag. Här. Så att jag tänkte jag ställer en korg med frukt här. Nu var det säkert inte de här frukterna som var på den tiden. Jag tror inte det. Det var säkert granatäpplen och annat som finns i Israel. Men här har vi lite bananer och lite clementiner och sådär. Men jag tänkte det får påminna oss om denna frukt som korg som Amos fick se av Herren. Och han får alltså se en, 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 en korg med mogen frukt. Och jag tror att vi kanske alla förstår den bilden. Den är ganska tydlig faktiskt vad den vill säga. Därför Israels synd har mognat. Och nu är det dags för skörd. Det är ungefär det som bilden eh, säger oss. Och som bilden sa också för Amos och för folket på den tiden. Nu är det tid för skörd. Och vad är det då för frukt som ska skördas? Ja inte är det bananer, äpplen och päron som jag har här. Det är det inte. Eh, utan det är syndens frukt. Eh, det som kommer av att synden så att säga, har nått sin fullbordan. Det är den frukten som ska skördas. Och det här är ju en väldigt hemsk bild kan man säga. Om man tänker på vad Amos har sagt innan. Så är ju detta på något vis själva piken kan man säga i hela Amos bok. Det finns de som menar att detta är centrum i det han vill säga. Nu har han liksom byggt upp hela alltet och, och, och ringat om allting som Gud säger. Och har sagt via Amos till folket. Och så kommer då detta med den mogna frukten. Nu är vi där. så Det är ungefär som att det är liksom piken centrum på något vis i Amos bok. Och Vad har då Herren sagt tidigare? Ja, vi kan gå till kapitel 5, vers 18. och påminna oss om detta. Där säger han så här... Ve de som längtar efter Herrens dag. Varför längtar ni efter den? Herrens dag är mörker och inte ljus. Och så kan vi gå tillbaka ytterligare till kapitel 4, Och så kan vi läsa vers 12 och påminna oss om det. 4, vers 12. Därför ska jag göra så med dig, Israel. Och eftersom jag ska göra så med dig, så bered dig att möta din Gud, Israel. Ja, Det är ju det som vi redan har läst lite tidigare. Så Den här bilden då som nu Amos målar för folket är ju skrämmande. De ska få möta Gud, den nitälskande, har han ju Påminnt om Och Det där är ju en dag som kan bli en positiv dag. Men det kan också bli en mörk dag. Och Allt beror på alltså, folkets hjärtan när de möter sin Gud. Vad har de i sitt hjärta? Möter de Gud utifrån att de omvänder sig, ber om förlåtelse och kommer liksom in för Herren och ber om nåd och barmhärtighet. Då blir det en glädjedag. Det är den dagen som du och jag väntar på. Då du och jag ska få möta Herren i evigheten. För oss är det ju en glädjedag. Därför vi ska få möta Jesus. Ni vet han som är lodret i vårt liv. Som håller oss liksom rätta och, och våra liv på rätt väg. Det är en glädjedag. Men för folket blev inte detta en glädjedag. Utan för folket så blev detta en mörk dag. Därför att de omvände sig inte och lyssnade inte på, på Herren. Och därför blev detta en dag som var mörk och som inte var ljus och glad. Så De kom att stå inför domaren. Och det var någonting jobbigt och besvärligt. Och Amos hade, ju som vi har märkt, varnat och varnat och varnat och varnat. och Och liksom var, ropat ut för att få så att säga, folket att förstå. Ni måste vända om. Ni måste förstå vad det är som nalkas här framme. Men ingen förstod. Och nu var domen här. De döva öronen hade inte hört och domen var nu framme. Och tiden för omvändelse är förbi. Och så får alltså Amos då se den här, mogna, eller den här korgen med mogen frukt. Och det betyder som jag sa innan att skördetiden nu är inne. Och då säger han så här i vers 2 i kapitel 8. Slutet har kommit för mitt folk Israel. Jag ska inte skona dem igen. Och en av de böckerna då som jag använder mig av när jag försöker läsa in mig lite på Amos... Det finns ju hur mycket böcker som helst att läsa, men man får ju någonstans välja vilka man väljer att väljer fördjupa sig i. Och då har jag en bok som heter När Guds tålamod tar slut, av Roy Clemens. Och Han visar nu här i vad heter det i, i, i De Amos då, Får av Gud med den mogna frukten i korgen Så visar han att det finns en ordlek i den hebreiska texten. Och Det ser inte vi, för vi kan inte få den ordleken på svenska. Utan då måste man kunna texten på kunna hebreiska. Ja, ja, vi kan få den förresten. Nu säger jag fel. För 1917 års översättning, den har den odleken Men det har man inte i Bibeln 2000. eller i Bibeln 2000 och Då står det så här i 1917 års översättning. och Då ska jag läsa den här. När Gud talar till Amos om den här mogna frukten. Då står det så här. Följande syn lät mig Herren, Herren mig se. Jag såg en korg med mogen frukt. Och han sa, vad ser du Amos? Jag svarade, en korg med mogen frukt. Då sa Herren till mig, mitt folk Israel är moget till undergång. Jag kan icke vidare tillgiva dem. Och Här ser vi den här ordleken då som, som finns i hebreiskan. Att han såg en korg med mogen frukt. Och då visade tillbaka att folket är moget för att möta. Herrens undergång, eller möta undergången. Så det här är en ordlek som 1917 då har tagit fram, men inte de senare bibelöversättningarna. Så här ser vi väldigt tydligt då att Israel är färdig att plockas. Och det blir ju en fruktansvärd dag när de ska skördas. Och så blev det ju också. 722 före Kristus så, så invaderade ju Assyrierna. Israel. Och det blev alltså en, en, en som jag förstått har fruktansvärd situation. Där folket for väldigt väldigt illa. Och där man också då deporterades bort till olika delar av världen. Och man försvann helt enkelt från Israel. Och har ju varit borta från landet ända sen vår tid idag. Så det var en fruktansvärd och svår dag. Och då säger Herren att på den dagen ska sången tystna och övergå till klagan. Eftersom döden kommer att vara mycket påtaglig den dagen. Det är fruktansvärt när man pratar om detta tycker jag. Inte alls roligt. Jag känner mig helt neddeppad. När jag läser det här. Och det kommer alltså bli en dödlig tystnad säger Gud. Och, och, och så är det ju. Döda människor talar inte. Det blir tyst när en människa dör. Då försvinner allt tal. Så det blir något alldeles speciellt. Och I min in engelsk bibel jag har så står det så här. Everywhere silence will rain. Överallt kommer tystnaden regera. Så Det är en väldigt svår bild som vi får uppmålat. Över vad som skulle ske och vad som hände då i Israel på den tiden. Och Jag kan då inte låta bli måste jag säga. Och tänka på det mötet, eller det som mötte reportrarna. När de kom till den här ravefesten som hade varit eh, den 7 oktober. Eh, och mötte liksom den tystnaden som var efter massakern där. På 250 unga människor. Då säger den svenska svt reporten att det, var, att det är kusligt att gå här. Sa han. Och Jag kan inte låta bli att tänka på det när jag, när jag liksom läser om det Gud säger här i Amos. Man mötte en kuslig tystnad på platsen. Och Det är precis som det Gud sa när han säger till vad, vad som skulle ske över Israel. Döda kroppar i mängd ska i tysthet kastas överallt. Så Det är en väldigt brutal bild som målas upp framför våra ögon. Men det skänker lite eftertanke tycker jag, till att fundera över Vem är Gud? Det här spänner vår, vår liksom, tanke lite på Vem Herren är. Och det står ju så här i Hebreerbrevet kapitel 10.31. Det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens, hand, eller levande Gudens händer. Det behöver du och jag inte känna oro inför. för Vi har skyddet i Jesus Kristus. Sen kan man alltid rannsaka sitt liv. Det, det mår må vi bra av allihopa. Men för den som inte har Jesus i sitt liv så är det fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. Och innan jag går vidare med Amos så vill jag bara säga en sak här lite gärna i parentes. Det känns så märkligt, kan jag tycka, att läsa om Amos just nu Amos dom över Israel. När vi precis i denna stund har kriget mellan Israel och Hamas. Det känns mycket, mycket märkligt att läsa Amos. För det känns som att man läser någonstans lite granna Över det som händer just nu. I Mellanöstern. Idag. Det blir obehagligt tycker jag att läsa om det är krig som folket fick utstå. 700 år före Kristus. Samtidigt som det idag pågår ett krig på samma plats. Vi vet ju att de allra flesta raketerna kommer från Gaza idag över till Israel. Det är fortfarande där som den, den, den stora så att säga, kampen pågår. Men det är ju också så att både i Libanon och i Syrien så har man börjat skjuta idag. Och Det är ju mot norra Israel. Och Det är ju exakt där som assyrierna kom en gång på 700-talet. Så här ser vi. liksom... Hur det finns på något vis vissa något paralleller i det här. På vad som sker idag och vad som skedde då. Men, och det vill jag säga. att Det är viktigt att vi inte gör den jämförelsen helt och hållet. här nu. Därför att Detta krig som vi ser idag kommer inte sluta som det kriget här. Därför Detta krig var något annat. Här blev folket lite förflyttade bort från landet och blev utspridda över hela, ja, hela världen. helt enkelt. Eh, och så. Det kommer inte ske den här gången. Därför att oavsett hur svårt och blodigt detta krig kommer bli på, ball, på bägge sidor. Så, att säga, eh, så kommer det judiska folket överleva och Israel kommer vara kvar där de är. De kommer inte lämna. De kommer finnas här oavsett liksom hur svårt det här blir. Varför kan jag säga så, säga så? Jo, därför att Jesus ska komma tillbaka till Jerusalem. Han ska komma och ställa sina fötter som det står på oljeberget. Han kommer inte till Stockholm brukar jag säga. Han kommer inte till New York heller eller Paris. Utan han kommer till Jerusalem. Så därför kommer, kan man inte göra den jämförelsen fullt ut. Utan det är något annat som är idag. Men det är ändå kusliga likheter som vi ändå kan se här. Som liksom påminner oss om vad som sker just nu. Vi får fortsätta ropa och be. Men vi kan inte göra jämförelsen helt och hållet. Och tänka att det kommer gå likadant idag som det gjorde då. För det kommer det nämligen inte att göra. Nej. Så det är viktigt att påminna sig om det. Nu går vi vidare. Och så vill jag påminna dig och mig om lodet som jag sa förut. Jag vill bara påminna och visa hur den såg ut. Det jag visade förra gången. Så här visar jag ner här framme också. Så här ser ju ett lod ut. Det kan ju ni, ni som är lite äldre. Det är bara jag som inte fattar detta. Som inte har sett det här riktigt. Jag pratade om det idag, eller i söndags då, och frågade om det var någon som hade ett litet lod. Och då var det någon som sa, men nu kan jag bara ta en mutter. Och så kan du bara hänga snö i den så får du ett lod. Ja, men det är ju inte lika vackert. Du kan inte bara ta en mutter. Jag vill ha något fint. Ja, då får jag ta den här igen. Jag tycker jag den är fin alltså. Ja, vi skrattade lite åt det när vi stod inne och fixade fika här. Ta en mutter bara. Ja, ja jag förstår tanken. Man kan ta en mutter. Jag fattar det. Ja. Men det är vackra det där. Ja. Så förra gången då visade jag ju det här lodret eller lodet. Utifrån Amos 7 då, och så påminner jag ju om, om det som jag sa alldeles nyss. Att du och jag har ju ett lod i oss. Nämligen Jesus Kristus och den Helige Ande. Det är ju den som hjälper oss att bygga våra liv rakt. Men vi får ju också passa oss att vi inte liksom bygger snett och går ifrån vad Herren har sagt. och så vidare. Men det vi kommer se nu då, det är att Herren håller upp det här lodret över Israel. Och det kommer som jag sa visa sig att de har byggt snett. Och Det är därför också som domen kommer över deras liv och deras land. Men Vi får vara tacksamma att vi har den helige Ande så att han kan korrigera våra liv. Så att inte våra liv växer snett. Eller byggs snett. Jag tycker det är gott att det är på det sättet. Nu ska vi fortsätta att läsa Amos 8, 4-6. Hör detta ni som trampar på den fattige och vill göra slut på de svaga i landet ni som säger, när nymånadsdagen är slut så får vi sälja säd och sabbaten så vi får öppna kornboden. Då ska vi minska efamåttet och höja priset och fuska med vågen så att den ljuger. Då ska vi köpa de utblottade för pengar och den fattige för ett par skor. Och sälja spillet som säd. Och här ser vi hur lodret hängs över folket. Och det här stycket då som vi nu har läst. Nu tar jag bort det här lilla lodret. här, Eller lodet kanske man säger. Och så ska jag visa er att det vi precis nu har läst det är det vi kallar för ett inklusio. De som har gått här under bibelstudierna har lärt sig vad ett inclusive är. Det är en hamburgare brukar jag säga. Det är som att du har det en Hamburgerbrödet där. Hamburgerbrödet där. Och så har du det goda köttet i mitten. Så det ena brödet och det andra brödet där. Det talar om ungefär samma sak. Och så är det viktigaste budskapet det, är det som är i mitten. Det goda köttet. Ja, det är ju författarnas. Lite de bibliska författarnas knep helt enkelt för att poängtera viktiga saker i texten. Det finns massa inklusios i Nya Testamentet och även i Gamla. Här har vi då ett inklusio, kan man säga. Där, där vers 4 och vers 6 handlar om ungefär samma sak. Det är hamburgerbrödet i den här inklusion. Det handlar om den fatt och vad de rika människorna gör med den fattige. Och så har du då själva då, här i vers 5 som handlar om vad de rika gör mot de fattiga. Och Här har vi då lodet nu som Herren hänger upp över sitt folk. Över överklassen, över medelklassen och över ledarskapet. Och prövar hur de har byggt, och det visar sig att bygget är snett. Och Vi såg ju då innan här att synden i landet hade mognat. Det var ju därför han fick se de här mogna frukterna. Och då kan man fundera över Vad är det vi ser för synd som orsakar att domen kommer? Jo men Vi har ju sett det flera gånger i Amos, hur han lyfter fram vad som är orsaken till detta. Det handlar om att folket, och framförallt då överklassen och medelklassen och så vidare. De är obarmhärtiga mot den fattige. Och de är giriga mot den som är svag. Så Hela tiden ser vi detta i Amos, men egentligen i hela Bibeln. både gamla och nya testamentet. nya Hur Herren har ett hjärta speciellt för den utsatte, för den svage, för den fattige. För den som inte liksom riktigt kan hävda sig själv. Där har Herren ett speciellt öga till dem. Och om och om igen ser vi Jesus säger det, Paulus säger det. Hela tiden säger han liksom, och får vi veta i Guds ord, att vi ska liksom värna om den svage i samhället. Och Det var också det som var domen över folket på Amos tid. Girigheten, obarmhärtigheten, roffa-åt-sig-mentaliteten som fanns över folket och över framförallt då ledarskapet i landet. Och om vi då tittar på hamburgaren här nu, hamburgarköttet i vers 5. Så läste vi. När är nymånadsdagen slut så vi får sälja säd. Och sabbaten så vi får öppna kornboden. Och som vi har sett då innan i Amos här så förstår vi att folket liksom. Man hade traditioner, ungefär som Sverige för 50 år sedan, får man nästan säga nu. Kanske 60, jag vet inte riktigt hur långt tillbaka vi får gå. Men då var det ju tradition i Sverige att du gick liksom till påskdagens gudstjänst. Det gjorde alla. Du gick till julafton, antingen på julut eller minasmässan när, när, när det kom. Det fanns vissa, vissa högtider. Då, då liksom reser sig svenskarna upp och så travade vi iväg. Och så fyllde vi kyrkorna och bönhusen med folk eh, och så men det kanske inte alltid var så att man gick dit för att man ville möta Gud. Utan det var liksom mer en religiös eh, längtan. Eh, sen var det många som mötte Gud också givetvis. Men det var, mera, det var så man gjorde i Sverige. Det var så man gjorde i det kristna Sverige. Man gick på de gudstjänsterna. Och man var en del av så att säga, det religiösa utbudet som fanns då. Man tog vara på det. Och Så var det också här på Amos tid. att Man gick till exempel upp till och, högtiden och och man, man gick då kanske till Betel, eller till Samaria eller till, till äh, äh, Batsheba. eller äh, inte Batsheba. Mm. Och så gick man till de här äh, platserna för att offra till Gud. Men när man var där. Precis som kanske vårt svenska folk. då, När de satt där på julaftonskvällen eller på morgonen och längtade de hem till frukosten. Så längtade man hem för att kunna öppna kornboden. Man längtade, längtade, kan inte sabba att den var över nu. Så att jag får gå ut och börja sälja igen. Jag vill tjäna pengar. Jag vill få mer i börsen. Jag vill få mer som är mitt. Och så tänkte man kanske inte riktigt så mycket på att man mötte Herren. Utan det var en religiös. Eh, Tradition som man ägnade sig åt. Eh, och Det här var någonting som inte Herren eh, uppskattade. Utan Man ville bara liksom ha mer och ha mer. och Och ha mer. Och det har vi då girigheten. Ha-begäret hade vuxit sig stort. Och så läste vi. Då ska vi minska EFA-måttet. Höja priset och fuska med vågen. Så den, den fattige då som hade lite pengar, den ville man lura. Så ett efam det var 22 liter. Jättemycket om man skulle köpa ett efa med Z, 22 liter. Kunde man då dra bort lite granna? Istället för 22 så var det 20. Och så fick man betalt för samma som om det var 22. Och så lurade man den fattige. Så tänkte jag så här, i vår tid idag. Jag vet inte om ni har uppmärksammat det. Men på en del kaffepaket där det förut var 500 gram. Är det 450 idag? Men du får betala minsann lika mycket som 500. Och det är inte riktigt säkert att vi ser det alltid. Men eh, jag hade inte sett det utan jag var tvungen till att bli uppmärksam. Någon, någon annan som är mer ekonomisk och sådär. Så Kolla här! Ha, nu är det bara 450 men vi får betala lika mycket som vi gjorde innan på 500. Ja, så den här girigheten och roffa åt sig mentaliteten, den har vi kvar ända in i vår tid. Så det här har ju fått då Herren att reagera på Amos tid. Och jag tror faktiskt Herren reagerar också idag. När vi liksom luras och när vi inte är ärliga i det som vi har. Så lodret avslöjade bygget och bevisade sig vara snett. Så vers 4 och vers 6 här då, i den här eh, som vi har där visar då på ett mycket utbrett förakt för den fattige och den hjälplösa människan. Det var ungefär, kan man tänka sig ungefär som att människan var inget värt längre. Hon var en handelsvara. Alltså Kan jag bara roffa åt mig på den fattiges bekostnad. Eller kan jag sparka på den fattiges bekostnad. Ta hans skor och så vidare. Så gjorde jag det. Bara jag själv fick del i det jag behövde. Och det var till och med så att man gav spillet till den fattige. Alltså det spil som hade blivit när man hällde säden i EFA-måttet. Så ramlade det lite vid sidan av. Det rafsade man ihop på marken och så sålde man det till den fattige. Alltså det visar någonstans hur lågt man hade sjunkit. Eh, I ärlighet och så. In mot varandra. Så det var som att man hade lämnat Herren. Man hade en, en, en överbyggnad av det religiösa. Men innehållet var tomt. Man hade lämnat Herren. Och det ska vi ju komma ihåg att när man lämnar Herren. Vilket vi också har gjort i vårt land i väldigt mångt och mycket. Så blir det ju inte tomt. Utan vi fyller ju med något annat. Så är det ju. Vi tar ju in annat i vårt land idag. Som får fylla tomrummet efter Herren. Och vi ser ju hur det går med vårt land. Det är ju inte... Så att vi ropar hallå hela tiden. Utan Det är ganska mycket obehagliga saker som här händer idag. Och mycket som liksom monteras ner. Som under tidigare generationer har byggts upp till det välfärd vi har haft i vårt land. Det är på väg att monteras ner idag. Tack vare att vi har lämnat Herren. Och fått in något annat istället. Och vad är det vi får in? Ja vi får in mörker och ondska. Men det som vi får in allra mest är att vi fyller det med oss själva. Så den här nya treenigheten som jag har lärt mig nu finns i vårt land. Ni vet, jag, mig och mitt. Istället för fader, son och helig ande som har varit förut. Det vi har följt. Så följer vi idag jag, mig och mitt. Det har ju blivit det nya i vårt land. Och tyvärr så ser vi vad som händer när det blir så. Och så var det kanske också till viss del även i Israel på Amos tid. Även om de givetvis hade överbyggnaden av religionen. Den fanns ju där givetvis men det var tomt inuti. Nu ska vi läsa Amos 8. Och så ska vi läsa verserna 7 och 8. Nu drar vi på här. Det står det så här. Herren har svurit vid Jakobs stolthet. Aldrig ska jag glömma någon av deras gärningar. Skulle inte landet darra när sådant sker? Och skulle inte alla dess invånare sörja? Skulle inte hela landet höja sig som Nilen och röras upp och åter sjunka som Egyptens flod? Ja, och Det vi har sett när vi har gått igenom Amos här nu, det är att vid några tillfällen som, så har Herren svurit vid sig själv. Och Han har gjort det faktiskt vid tre tillfällen. Han gjorde det I kapitel 4, vers 2 så, så hade han svurit vid sin helighet. herren. I kapitel 6, vers 8 så, så hade han svurit vid sig själv. Och nu i kapitel 8, vers 7 så svär han vid Jakobs stolthet. Så fyra, tre, gånger, inte fyra, tre gånger har Herren alltså satt sig själv i pant i det han säger. Och det där är ju ganska skarpt. Det måste man ju säga. För det är ju inte vem som helst vi pratar om här nu. Utan vi pratar om himmelens och jordens skapare. Som har satt sig själv i pant. Inför det han ska göra. Och vad är det då han har svurit vid? Jo helt enkelt att han ska förgöra folket. Det är ju inte klokt. Men så är det. När vi läser Amos. Han ska förgöra folket om de inte omvänder sig och söker hans ansikte. Återigen säger jag det, Herren öppnar alltid en dörr. Det finns en dörr undan domen. Och det är omvändelse, ödmjukhet, bekännelse, komma inför Herrens ansikte. Men de har ju inte gjort detta och då har han svurit vid sig själv. Han har svurit, säger han i kapitel 8, vid, vid Israels stolthet. Och då kan man fundera över vad är Israels stolthet. Kan det vara så att Israels stolthet är han själv? För det är klart att Israel är stolt över Herren. Är det det han menar här? Nej, det kan vi se lite granna om vi tittar då i det som står här i kapitel 6, vers 8. För det skriver han så här. Herren Gud har svurit vid sig själv säger Herren Gud Sebaot. Jag avskyr Jakobs stolthet. Och hatar hans borgar. Så här säger han att han hatar Jakobs stolthet. Och då kan det inte vara en själv. Nej det funkar inte. Utan antagligen då menar man alltså, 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 Israels egen stolthet. Över sin egen kraft. Över sin egen rikedom. Över sina egna vackra borgar. Över sina egna elfenbenssängar. Eh, eller vad man nu hade. Och sommarhus i fjällen och allt vad man hade. Över sitt eget ihopskrapade rikedomar och makt. och Det man tyckte man tyckte hade. Det var det som han svor vid Herren. Det var Jakobs stolthet. Så det kan vi ana att det var på det sättet. Herren avskyr alltså deras sätt att behandla den fattiga och, fattig och behövande människan. Utan man var så nog i sig själv och sin egen rikedom att man brydde sig inte om de svaga. Så de har stolta över sig själva, sina egna borgar, sitt eget rika liv. Och Herren svär att han aldrig ska glömma deras gärningar. Och då kan man fundera över, tycker jag, det här är en väldigt allvarlig fråga. Vad innebär det att Herren aldrig ska glömma deras gärningar? Alltså, är inte Gud en förlåtande Gud? Kommer han aldrig att förlåta folket? Kommer han inte förlåta mig? Det kan man ju få en sån tanke då. Eftersom man säger så. Herren, Det här är ju en jätteallvarlig fråga. Som, som liksom vår existens vilar på. på ett sätt. Kommer han inte förlåta när vi har gjort någonting? Han svär att han aldrig ska glömma. Det är ju starka uttryck. Ja, vi får faktiskt svaret hos Johannes. Så vi går till första Johannesbrevet i Nya Testamentet. Och så ska vi se vad Johannes skriver där. Och så går vi till vers 1 Nej, vi är inte alls det. Första Johannes, kapitel 1, vers 9. Och jag kan tänka mig att några som är lite mer bibelsprängda än jag De vet liksom vad det är för bibelord jag syftar på. nu kanske. Jag vet inte. Första Johannes, brevet 1, vers 9. Eh, där säger Johannes så här... Om vi bekänner våra synder är han trofast och rättfärdig så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Så hur är det nu? Förlåter inte Herren våra liv? Jo, då, det gör han. Herren förlåter all synd som vi bekänner. Men om vi inte bekänner och vänder oss till honom, så förlåter han oss inte. Nej. Utan Vi måste liksom vända om för om vår synd och bekänna. för att han ska förlåta. Annars förlåter han inte. Och Samma sak var det ju med Israel då under Amos tid. Herren svor att han aldrig ska glömma deras gärningar. Och det beror ju på att de aldrig vände om. Hade de vänt om, så hade han sagt ja. Förlåter er med en gång. Alltså Herre förlåter direkt. Han förlåter nästan innan vi har sagt det. Men han vill att vi ska bekänna och ödmjuka oss inför honom. Och Det gjorde de inte. Därför så svor han att aldrig förlåta dem. Gud glömmer bara det han har förlåtit. Och inget annat. Sen, behöver inte, sen betyder inte det det måste man också säga- att du och jag måste springa varenda sekund, för då blir vi som Luther. Liksom. När han, innan han mötte Jesus och innan han mötte befrielsen i den heliga ande och i evangeliet. Så sprang han ju och biktade sig var och varannan sekund. Den käre Luther. För han kom ju bara på mer och mer saker som han hade i sitt inre. Åh, liksom. oh, nu måste jag bekänna det. Åh, oh, måste jag bekänna det. Åh, oh, så måste jag bekänna det. Alltså, han var ju så bunden så det var inte klokt. Det är inte det det menas. Utan jag menar du och jag får leva i frihet i evangeliet. Alltså, när vi har vänt om till Herren och sagt förlåt mig min synd. Så lever vi i frihet. Paulus säger när han skriver sina brev till de heliga. Och så läser vi de här breven. Jag tycker inte de är heliga alls. Folket där. Alltså, han skäller på dem och grejar på dem. Och håller på. Men han säger att de är heliga. Därför att de är heliga i Jesus. Men däremot om det är någonting som Herren på i ditt liv. Någonting som liksom Herren påminner dig om. Som du kanske har gjort eller så eller sagt. eller sådär. Som, som liksom kommer till dig. Då, då, då är det viktigt att komma till Herren och säga förlåt. Men vi ska inte navelskåda oss. Och liksom, du vet, som Luther springa fram och tillbaka som en jojo. Nej, men då har vi ju inte förstått evangeliet. Evangeliet gör oss fria. Men om man påminner om någonting. då... Ska vi gå och göra upp med Herren och med varandra. Men vi behöver inte leta. För Den heliga ande han är fenomenal på att uppenbara saker för oss. Det tror jag säkert du redan vet. Vad kommer då ske när domen kommer över de här sen då? I, vad läser vi av Amos? Jo, landet ska darra och invånarna ska sörja. säger han. Så återigen kommer då det här med döden tillbaka. De ska sörja över att de inte förstod att faran närmade sig. Och det Amos då använder sig av det är en dåtida känd bild. Helt enkelt, när han ska beskriva hur det här kommer liksom gå i böljor över landet. Han använder sig av floden Nilen. Och innan den här dammen byggdes då på 1970-talet som, som dämde upp Nilen. Så, så hade ju Nilen ett, ett ganska kraftigt flöde. Så i September, Oktober så kunde Nilen stiga 10 meter har jag läst mig till. 10 meter fattar ni. Det är hur mycket som helst alltså vatten. Och det var ju därför Nilens dalgång var så enormt bördig. För allt det här slammet och allt det här som liksom kom upp ur vattnet. Det var forsade ut över åkrarna. Det var, det var gratis vad heter, sån här naturgödsel kan man säga. På den tiden. Ja. Så enormt mycket som ni kunde översvämma. Det gör det ju inte idag. För eftersom det är uppdämt och så vidare. Men denna bild använder sig nu Amos av. När han ska beskriva hur domen kommer bölja över landet. Skulle inte hela landet höja sig som Nilen. Så för folket då var ju detta en väldigt känd, välkänd bild. Nu läser vi verserna 9 och 10 i kapitel 8. Det ska ske på den dagen, säger Herren Gud, att jag ska låta solen gå ner vid middagstid och lägga landet i mörker mitt på ljusa dagen. Jag ska förvandla era högtider till sorg och alla era sånger till klagovisor. Jag ska klä allas höfter med säcktyg och göra alla huvuden skalliga. Jag ska låta det bli som när man sörjer ende och låta det sluta som en bit. När jag satt och förberedde mig här inför detta. Och även kommer bli samma sak nästa gång då vi tar en del av kapitel 9. Så blir man nästan lite tung hjärtat. För det är så mörkt. Det är så jobbigt det här. Det är så mycket dom och så mycket svårigheter. Som, som Amos liksom bereder ut för, för folkets ögon. Vad som kommer att ske. Så det blir nästan lite, lite besvärligt tycker jag. Men Amos fick ju detta budskapet då före det hände. Vi, vi ser ju bak efter vad som hände. Men det gjorde ju inte folket, de visste ju inte detta än. Och så säger han, det ska ske på den dagen, säger Herren. Och vad är det då för dag han syftar på här? Ja det är ju givetvis den dag då Herren besöker sitt folk. Samma uttryck då som vi har i kapitel 5, 18, som, vi, som vi läste förut. Ve de som längtar efter Herrens dag. Varför längtar ni efter den? Herrens dag är mörker och inte ljus. Så Amos skriver också här nu att på den dagen ska hela landet läggas i mörker. Och då kan man fundera över, Finns det fler bibelberättelser där vi ser att Herren har lagt Landet i mörker, eller delar av ett land i mörker. Ja men det finns ju i alla fall två stycken. Det är I alla fall vad jag kan komma på så är det två stycken vi har i vår, i vår bibel. Två tillfällen då Gud också besökte sitt folk och saker och ting lades i mörker. Det ena som vi har det är den tionde plågan i Egypten. Då var det inte det judiska folket som fick uppleva mörkret. Utan då var det bara eh, egyptierna som lades i mörker i tre dagar. står det. Mm. I beckmörker i tre dagar. Där har vi en av de tillfällena. Och så har vi mörkret då som kom över jorden vid Jesu död på korset. Då hela världens synder sonades. Då blev det också ett tecken. På himmelen och på jorden. Hela jorden lades i mörker, står det. Någon form av solförmörkelse. Den dagen. Så för den som inte är förlåten så kommer Herrens dag att bli en dag av mörker och svårigheter. Och så står, säger Amos säger att folket kommer sörja den dagen när den väl är här. De kommer att klä sig i säcktyg, säger han. och Det är ett tecken på sorg. Det var så man gjorde Israel på den tiden, att i När någon dog och man hade sorg, så klädde man sig i sektyg. Och så skulle folket sörja, säger han, på samma sätt som, att, som om det vore den förstfödde sonen eller den enda sonen. att han hade dött. På samma sätt ska man sörja den här dagen. Och Varför tar han jämförelse med sonen? Jo, därför att den, om man bara har en son och sonen dör så, så kapas släktlinjen. Dunk. Den kapas av. Den slutar där. Därför släkten på den tiden gick vidare med sonen. Och Så säger Amos nu att Gud kommer låta er framtid försvinna. Det kommer kapas av. Och ni kommer sörja som om ni misste den enda sonen. Så det är en bitter dag de har framför sig. Nu läser vi det sista för idag. Versarna verserna 11-14. Se, dagar ska komma, säger Herren Gud, då jag sänder hunger i landet. Inte en hunger efter bröd, inte en törst efter vatten utan efter att höra Herrens ord. De ska irra omkring från hav till hav och springa hit och dit från norr till öster, för att söka efter Herrens ord, men de ska inte finna det. På den dagen ska vackra unga kvinnor och unga män tyna bort av törst. Det som svär vid Samarias skam och säger Leve din Gud, Dan och leve vägen till Bersheba, Det ska falla och inte resa sig mer. Och Det som vi får beskrivet här det är att när väl domen drabbar folket. När liksom assyrierna kommer och det blir fruktansvärt för folket i sin nöd. Så kommer de att i ångest och panik försöka söka Herren. Och så kommer de inte finna honom. Det är ju en ganska obehaglig beskrivning det här. Hur de kommer söka efter Herren. Söka efter hans ord. Därför att folket var ju ändå. Inom citatonstecken vana vi profeter, man var vana vid gudstjänstbesök i synagogan. och så vidare. Men på den dagen ska man söka höra Herren och han ska inte svara dem. Han kommer vara tyst. Då sände jag en hunger i landet. Inte en hunger efter bröd, inte en törst efter vatten utan efter att höra Herrens ord. Och Jag tänker att det är något mänskligt i det som Amos här får, eh, får beskriva för oss. Därför att Så länge livet är bra och vi har liksom allt vi behöver på bordet. Vi har fred, vi har liksom allt det vi vill ha. Så söker vi inte Herren. Inte på det sättet som vi kanske borde. Men när svårigheterna kommer. När det blir jobbigt runt omkring oss. Då söker vi Herren. Eh, och Till och med den mest... Eh, Uh, ateistiska svensken söker kanske Herren när svårigheter och motgångar närmar sig. Och jag tror ändå att det är så att idag när vi ser mörkret växa till. Både i vår gran, gran, våra grannländer i Europa och runt omkring i världen. Och även i vårt eget land. Jag tror att det är fler och fler i Sverige som också ropar till Gud idag. Som söker honom idag. Kanske inte så öppet, men som ändå knäpper sina händer och ropar på kvällarna när de ser allt som sker idag. Kriget i Ukraina och kriget i Mellanöstern. Så det har kommit närmare mörkret och då tror jag, herren, eller jag tror bönen till Herren också har ökat. Och Det är gott, men vet du vad jag tänker så här, måtte vi aldrig höra Herren säga, de ska söka efter Herrens ord, men de ska inte finna det. Hi. Mottan aldrig säga det till dig och mig. Men vi hittar faktiskt samma budskap. Det är inte bara Amos som säger detta. Utan även i Mika kapitel 3 hittar vi samma budskap till Israel. Och i första Samuelsboken 28. Och den är Saul söker kontakt med Gud. Så det finns, verkar finnas då, som jag har sagt flera gånger, tider och stunder då, då, då vi har kommit till våra synders mått. Och då vi helt enkelt inte hör Gud. Han förblir tyst. Och Jag vet inte om ni har reflekterat över att det är Gud som sänder en hunger i landet. Det är han som säger det här. Se dagar ska komma, säger Herren Gud, då jag sänder en hunger i landet. Så det är Herren som sänder en hunger efter att få höra hans ord. Och de kommer inte få höra det. Så det är han som, som skapar detta. Och jag tänker när det, är, när, när det sker i vår tid, att någon säger att jag har fått en hunger efter Guds ord. Eh, och när många säger det, som inte är troende. Jag har fått en hunger efter Guds ord, Då säger vi att det är väckelse på gång. Ja. Då säger vi att då rör sig Guds ande. Då händer någonting bland människor. Då väcker han upp deras hjärtan. Och de vill höra vad han har att säga. Men nu säger han att här kommer det finnas en hunger som inte kommer att mättas. Och en törst som inte går att släcka. Så den helige ande kommer inte möta dem, eller gjorde inte det vid den här tidpunkten. Så folk kommer att söka efter Guds ord säger han, i hela landet. Det ska irra omkring från hav till hav. De kommer alltså leta, var det någon kommentar som skrev, från medelhavet till döda havet. Liksom bara, Israel är inte så långt som ni vet. Så att det kommer liksom, Man kommer söka, man kommer leta, man kommer försöka hitta. Och man hittar ingenting. Och så kommer de att springa, säger han, för att höra Guds ord. De kommer springa eller vandra. Och då var det någon som översatte, Om man skulle översätta det i grundtexten så skulle man kunna översätta det ungefär så här. Att Man kommer vara en person som raglar omkring med rullande gång. Om ni har sett <tryckligt> onyktra människor som kommer. Liksom och så så raglar man omkring med gungande gång. Så folk kommer alltså på den tiden söka så desperat efter att höra Herrens ord. Att man kommer liksom bete sig som en dröcken för att få tag i det levande vattnet. Men man skulle inte få tag i detta vatten. Man skulle inte hitta ett hopp på den tiden. Utan fullbordan i domen skulle gå i uppfyllelse. Men Amos då och andra profeter hade ju varnat och varnat och varnat varnat under lång tid och försökt få folket att förstå vad som var i görningen. Men ingen hade velat lyssna. Utan man fortsatte att söka sig till helgedomarna i Samaria, i Dan och i Beersheba. Men när domen väl kom så kunde man inte söka trygghet i de platserna. För de hade ingenting att ge. Det var bara tom religiositet. Och den faller ju när svårigheterna kommer, för det är ju ingenting att ha. Det är bara tomt. Landets andliga mur var borta. Och nu ska vi läsa det sista bibelstället. För idag. Sen ska jag alldeles snart säga amen. Och då ska vi gå till Jesaja 5. Därför det talar Jesaja om att muren ska försvinna runt landet. Jesaja 5. Och så ska vi läsa verserna 5-6. Jesaja 5-6. Där står det så här. Nu ska jag låta er veta vad jag ska göra med min vingård. Jag ska ta bort stängslet och den ska bli ödelagd. Jag ska bryta ner muren och den ska bli nedtrampad. Jag ska ödelägga den. Ingen ska beskära den eller gräva i den. Metisslen och törnen ska växa upp och jag ska befalla, befalla molnen att inte låta det regna. På den. Om man läser lite längre ner i Jesaja här så ser vi att när, när Herren talar till Jesaja, han levde ungefär i samtida med Amos. Så talar Herren till både Juda och Israel. Därför Herren såg och ser eh, det judiska folket som en enhet. Han delar inte upp dem i olika länder som, som de själva hade gjort. Utan han ser, såg som liksom hela folket. Så här kan vi då läsa liksom hur, hur vingården kommer att brytas ner. Och stängslen som, som finns runt omkring. Beskyddet skulle komma att förstöras och försvinna. Och här tänker jag väl att du och jag som lever i detta, detta denna tidevarv. Att vi också behöver be att Herren inte bryter ner stängslet runt vårt land. Att den andliga muren vi har i Sverige, att den inte får ge vika. Hörrni, nu var vi faktiskt klara med Amos 8. Och nästa gång så ska vi fortsätta med kapitel 9. Och jag kan redan nu förvarna, är det blir lika tungt? Ja, det fortsätter alltså. Det är så tungt det här. Men sen får vi en vändning i slutet av kapitel 9. Då liksom får vi rikta in oss på hoppet. På, på Davids hydda så småningom. där. Men Det blir lite tufft nästa gång också. Men det får vi klara av. Då tackar vi dig Jesus för att du har varit med oss den här stunden. Och Nu ber vi dig här att du fyller våra hjärtan med din Helige Andes ljus och kraft. Och Tack Herre för att vi får ha, ha lodrött Jesus Kristus, evangeliet i våra liv. Och Jag ber, Herre, att vi var och en, när du liksom här håller lodret över oss Att vi ska få bygga våra liv rakt. Tack, vi tackar dig, helige Ande, för att du vill hjälpa oss att, att hela tiden ha blicken på Jesus. Så att vi får vandra i enlighet med honom och att vi får vara som lärjungarna och gå med dig på livets väg. Ja, vi prisar dig, och vi ärar dig. Och Vi tackar dig, Fader, för att du vill fylla våra hjärtan med hopp i den här tiden som vi lever i. Att du vill fylla oss med nytt mod och ny kraft. Om detta ber vi i Jesu namn. Amen. Då, så, då säger vi tack till er som har varit med hemma. Och Så ses vi igen om ja, 14 dagar. är det nog tänkt att Det ska vara. Hej så länge.